Mitt namn är Andreas Granqvist och nu ska jag svara på era frågor. Ja, jag har lite saker för mig inför match så att jag ska ha höger skon på först och höger benskydd på först. Sen är det väl inte så jättemycket andra saker, men lite små saker inför match. Ja, det blir en del. Det är ganska enkelt att säga och bra att pusha gubbarna, så det blir en del. Inte nära, det är HF som gäller. Mitt stora genomhopp. Jag hoppas att jag har haft det. Nu är det mer att jag ska bibehålla min form och fortsätta leverera på så hög nivå som möjligt. Oj, båda två helst. Så den är omöjlig att välja, men det har varit fint att avsluta med ett EM-guld och sen att kommit hem och fått ett guld med HF också. Jag får nog säga Martin Olsson eller Victor Lindelöf. I så fall tror jag det är de två. Påhopp finns ju tyvärr inte med, för då hade jag kanske gjort det. Nu heter det Helsingborgs Östra, tror jag. Så det blir nog inte aktuellt. Jag tror att jag känner att jag måste vara på en högre nivå för att känna mig motiverad. Jag har väl inte haft någon så personlig förebild just. Jag har tittat på många olika sporter och många olika fotbollsspelare. Så om jag ska välja någon i fotboll så kanske David Beckham är med. Jag är ett litet Manchester United-fan. Han tyckte jag var fantastisk när han kom upp. Och sen Tiger Woods i golf tycker jag är fantastisk. Roger Federer i tennis följer jag väldigt mycket. Så det är många olika som man tittar på och läser av. Jag tror nu att det har varit en innermittfältare, lite offensivt läget kanske. Det var där jag var när jag kom hit till HF, men blev ganska snabbt nedflyttad till mittback. Så, men jag får väl säga att jag är ganska tacksam för det har gått helt okej när jag har blivit mittback. Men jag har nog varit en offensiv mittfältare. Det måste vara Max Svensson, jag tycker han spelar nog mest som var där ute. Så Max tror jag nog är bäst. Oj, jag har mött jättemånga bra fotbollsspelare, men det är väl svårt att glömma och inte ta med Messi och Cristiano Ronaldo. De två tycker jag var väldigt svåra att mäta sig mot. De kommer alltid i rätt läge och svåra att hantera, så de två får jag väl nog nämna då. Ja, det kommer nog snart bli så att det åker av igen. Vi får väl se hur länge jag orkar stå ut med det lilla jag har kvar, men det kommer nog bli inom en snar framtid kommer jag nog vara rak av det. I NHL, ja, jag får väl säga Colorado då, i och med Peter Forsberg var också en idol förresten, glömde jag säga innan, som jag har växt ut med och tittat på och helt fantastisk hockeyspelare. Så Colorado när han var där, ja, väldigt lite. Det är väldigt skandinaviskt, väldigt svenskt och var mycket i gymmet. I utlandet är man knappt i gymmet, så jag kör så lite som möjligt med att bibehålla formen så att säga, att inte skadeförebyggande, att inte åka på några onödiga saker, men inte så att jag går in och kör tyngd så mycket. Väldigt få mil också, det får ni bli med den här sommaren. Jag har kanske 20-30 mil på den, så jag hoppas det kommer lite mer till sommaren. VM, somras, hela det äventyret var fantastiskt och få komma till kvartsfinal. Om vi tar klubbnivå så är klart cupguldet med HF när jag kom upp som 18-19-åring och fick vara kapten och fick lyfta min enda stora buckla då i Svenska cupen med HF, så jag hoppas att det blir någon till titel här hemma. Då får jag säga Zlatan Ibrahimovic såklart och Henke, men Zlatan är den som har spelat mest med, så det får nog bli Zlatan. Smeknamn, nej, jag hade inte valt något annat. Det är inte jag själv som har bestämt det, men Granen låter väldigt bra och ganska enkelt, så det är väl det som jag tycker bäst om, så jag har nu inte haft något annat. Nej, men det är väl alltid att man har rätt inställning och vill förbättra sig när man går in för varje träning, att man kan hitta små saker som hela tiden gör att man är nöjd efter träningarna. Så att hitta saker i träningen som gör att man känner att man utvecklas som fotbollsspelare. Jag har 46. Maten, klimatet och att alla verkligen brinner för fotbollen. Förmodligen det landet vi hade bäst socialt runt omkring. Det var ett fantastiskt land att spela fotboll i. Den såg jag faktiskt. Nej, såklart får jag säga Svegas. Det gröna Svegas är bäst. Så jag får säga till att beställa hit nytt kaffe, för jag tror vi har en röda paket här inne. Så det gröna är mycket bättre. Det är också jättesvårt. Jag har haft väldigt många, men Peter Svär som gav mig chansen i HF lyfte upp mig från U-laget och gav mig mer eller mindre chansen direkt när jag kom upp i A-laget, så han har betytt väldigt mycket. Sen har jag haft många bra under min karriär, och sen såklart här i landslaget nu den senaste tiden när Jan Andersson tog över och Peter Wettergren, att få vara lagkapten för svenska landslaget och det förtroendet han har gett mig och den typ av tränare han är, så jag får väl nämna de två lite specifikt då.
väldigt mycket padel, framförallt på vintern när vi har uppehåll med fotbollen. Tycker det är en fantastisk sport, tycker det är extremt roligt att spela och bra för kroppen. Så padel blir det på vintern och fotboll på sommaren och lite golf när man har lite tid över. Var inte det där borta mot Gais förra säsongen? Ja, mitt snyggaste mål är för nu blev mitt premiärmål första matchen på hemmaplan i Groningen mot Utrecht när jag dribblade nästan hela laget. Det var nu mitt finaste mål. Det är den som jag fick slå med. Alltså, lite minne har jag hade Granen var inne alldeles för tidigt så missade den andra tror jag. Så det var lite synd, men den minns jag. Jag hoppade in i klacken tror jag. Sen jag var 5 år gammal. Bästa med HF är att det är här jag kommer från. Det är en familjär förening. Jag trivs extremt bra både på och utanför plan och i staden. Så det är hemma för mig, Olympia. Det har jag säkert, men inget jag kan minnas för tillfället. Men Kävlinge, annars får vi kanske åka dit. Är det något fint där? Jag vet inte. Jo, det gör man extremt mycket. Och har man har 2 barn också som utvecklingen går väldigt snabbt och framåt och roligt. Så det är klart man saknar dem när man är borta med HF på träningsläger och landslag på sina samlingar. Men det är extremt skönt att komma tillbaka till dem när man har varit borta från dem. De klubbarna har varit i såklart Wigan, Groningen, Genoa, Krasnodar och förutom de jag har spelat det och HF såklart så får jag nu samma Manchester United. Vi har väl ingen försyn någon av oss men jag måste säga att Emil är snyggare än han har ju någon konstig hittepå för sig. Tack så jättemycket för alla era frågor, det var jätteskoj att svara på dem. Så fram emot nästa gång. Ha en bra dag så ses vi på Olympia på måndag.